52 Teltets höjd är 180 cm, basytan är en rektangel. Okej, så basytan är en rektangel. Så har vi 280 cm multiplicerat med 240 cm. Eller, jag vill säga, beräkna tältets volym i kubikmeter. Så har vi, den här är 100 cm är 1 meter. Så vi har 2,8 meter där. Det är 2,4 meter. Så har vi 2,8 meter multiplicerat med 2,4 meter. Det är vårt pi. Okej, och volym är lika med. Vad blir det? Stort b multiplicerat med h dividerat med 3. Vår stort v, om vi räknar den här med meter nu då, så har vi 2,8 multiplicerat med 2,4. Så får vi 6,72. Så stort v är 6,72. Vi skriver här också 6,72 kvadratmeter är det. Multiplicerat med höjden som är, vad sa du? 180 centimeter eller 1,8. Så multiplicerar 1,8 dividerat med 3. Så har vi nu kubikmeter. Så har vi 6,72 multiplicerat med 1,8 dividerat med 3. Så får vi cirka 4 kubikmeter.